Ja, duktig hund. Nej, men vad gör du? Rastar du din hund här? Ja. Jag ska ju sova här. Det är en skog. Jag sover ju här. Det här är min bostad. Det är en skog. Det är ändå min bostad. Vad fan, jag har ju plastpåsar. Det är mitt hem. Det är mina väggar, mitt tak. Jag har till och med dörrhandtag i den här. Är du den miljonären? Miljonär? Nej, jag kan inte koden till mitt konto. Du kan visa koden. Kan jag inte alls. Kan du visa det? Nej. Det står i tidningen. Står min kod i tidningen? Ja, tror det. Jag måste köpa tidningen. Här är mitt dörrhandtag till och med. Jag bor här. Jag har lagt min hund här. Du bor inte alls här. Du är ju mobilt. Jag vet, men det här är mitt tillfälliga bostad. Nej, jag ska bara plocka min hund. Ja. Ja, hej. Jag heter Dr. Slusk. Ja, jag heter Slusk. Berg, Styr Berg. Ja, jag är Dr. Slusks goda tvillingbror. Ja, den jäveln. Känner du honom? Tyvärr. Och då tyvärr, är det något fel på honom? Ja. Jaha, vad är det för fel på honom? Lika mycket på det som det är på dig. Ja, det var ju trevligt sagt. Puss. Väldigt trevligt. Ja, men i alla fall, det vore ju bra om du inte lät hunden skita där. Ja, hur då? Ja, men eftersom jag bor där och allt det där. Du bor inte där, du bor där. Men jag blev ju utelåst i 1997! Jag ser din nyckel klinga. Åh, fan! Idiot! Jävla idiot. Men, nu vill jag inte gå hem! Varför inte då? Tänk hur dammigt det är där. Det är städer och städat. Har jag städat det? Ja. Häftigt. Idiot. Men tänk på färskvård, tänk på mjölken. Den gick ut april 1997. Och släng i kylskåpet. Har du slängt mitt kylskåp? Det var ruttet. Ja, det är fukt. Ja, men tänk på äggen lukta. Du har inget kylskåp, du har inga ägg. Men tänk på min säng, jag har bäddat den sedan 1997. Jag städade, hon bäddade den. Jag bäddade någon sängar. Häftigt. Men hur jag har, men hur jag förhåller mig med en tjänare? En städare! Och de tjänare också för den delen. Hur jag förhåller mig med det då? Jag kan ju inte koden eller kombinationen eller allt. Nej. Hur kan jag få grannen? Du sa det till det. Gjorde jag? Ja. Ja, det här var ju lustigt. Ja, nej. Hur vet du allt det här resten? Det vill du inte veta. Vill jag visst det? Nej. Jo. Nej. Jo. Dum. Ja. Jag känner mig lite dum. Ja. Ja. Gå hem nu. Ja, det är jag vill inte. Jo, det vill du inte. Nej. Att bussar hunden på dig. Skräcken jagande. Böj på! Han tar liv för äter. Woof. Nej. Ringen. Vilken nolla. Jag tar spring! Åh, den där pigen! Vad gör du? Ska jag sparka omkring kundtiden? Ja, visst! No, no! Don't do the crime if you can't do the time! Mm-hmm.